I b-uppgiften så ska jag ta två stycken bråktal och multiplicera dem med varandra och resultatet ska bli nio åttondelar. Så då skriver jag här då nio stycken åttondelar lika med och så tar vi två stycken bråktal sådär. Någonting multiplicerat med någonting ska bli nio. Ja, det kan jag ta tre gånger tre. Och här nere så ska jag multiplicera de båda nämnarna med varandra och resultatet ska bli åtta. Till exempel 2 och 4. 2 och 4, 8, 3 gånger 3, 9. Så svar här då. Talen är 3 halva och tre fjärdedelar.